Vilken färg vill du ha? Vuxna svarar nog oftast att det inte spelar någon roll. Annat var det som liten. Då kunde det vara väldigt viktigt att saften serverades i den blå muggen och inte i den röda muggen. Ännu viktigare var det kanske att få rätt färg på pjäsen i sällskapsspelet. Så här i efterhand så handlar det nog mer om kontroll än färgen i sig. Det var viktigt att få vara med och bestämma. Ett mer vuxet färgval kan handla om målarfärg. Fast det kan hända att någon annan redan har valt åt en. Det är inte jag som har valt. Gul är ju inte särskilt bra när det gäller i alla fall målarfärg till hus. I och med att det bleks då väldigt snabbt. Jag hade inte valt gul i alla fall. När huset byggdes då i slutet på 70-talet då valde de herrgårdsgul. Det blir så mycket meck att byta färg för du kanske inte räcker att måla en gång eller 2 gånger utan det kan ju lysa igenom då. Det är bättre att måla en gång. Ibland är det lite praktiskt också. Årstiderna påminner oss om färg. Sällan är färg så påtagligt som när vårens blommor eller höstens löv exploderar i färger. Vintertid gör vi vad vi kan. Kanske genom färgglada mössor och halsdukar eller färgglad mat. Jag tänkte att vi skulle göra lite sallad. Vanlig grönsallad, tomat och gurka. Och så finns det ju grön, gul och röd paprika. Grön är ju inte så god i sallad. Och röd kan vi ju inte ta för att tomaterna är röda. Så att då är det ju självklart att det blir de gula. Så att det blir lite olika färger. När jag ska ta färjan över älven så tittar jag efter den gröna flaggan. Bara på en liten yta finns det många färger som påkallar på vår uppmärksamhet. Sammanhanget blir avgörande för färgens betydelse. Babord eller vems tandborsten är. Sen gammal, som barnsben, så eftersom jag har en lillebror så är det, när vi hade saker som var likadana så hade vi olika färger. Och så har jag fortsatt här. Så den röda här är min. Även tandborstarna här är färgkodade. Cerisrosa, den har jag på alla mina tandborstar. Han byter mycket mer ofta än vad jag gör. För han gnuggar. Jag låter tandborsten jobba, det gör inte han. Därför behöver han byta ofta så han får alla andra färger som finns i paketet. Upplevelsen av färg kan vara högst personlig. Blå bussar är något som jag förknippar med Göteborg, hemma och därmed trygghet. Någon gång har någon bestämt att bussen ska vara just blå. Kanske en industridesigner. Det är ju så små färgbitar så det är omöjligt att välja bara utifrån en sån här utan man vill ju ha det större för att kunna se rätt reflektioner och ljus och hur färgen beter sig på den här ytan då. Man jobbar ju ofta med att försöka få fram någon slags känsla i produkten. Hur man vill att produkten ska upplevas och då ringar man ju in ett område med färger och nyanser. Både den här gula, det blir en fin kontrast och även den gröna, den där tror jag man valde. Vad du uppfattar som grönt kan skilja från vad jag uppfattar som grönt. Tack vare färgprover, färgkoder och färgsystem kan vi ändå kommunicera kring färg på en ganska hög detaljnivå. Tandtekniker och tandläkare befinner sig i ett litet spektrum av en gulvit färgskala. Det är lite så, jag utgår från en bas. Man kan säga en A-bas eller en B eller en C eller en D-bas. Och sen så väljer jag nyans av basen. Så får man blanda färger. Det svåraste färgscenariot egentligen det är när man gör en framtand. För det är både färg och form. Sen finns det också lite andra saker som man kan tänka på. Till exempel om patienten har väldigt starkt läppstift så påverkas ögat av det så man uppfattar färg helt annorlunda. Och sen rummet, glödlampor till exempel avger väldigt gult ljus och då uppfattar man också färgen annorlunda. Sen om patienten ligger ner, sitter upp och tänderna blir uttorkade också ju mer man håller på för man håller upp läpparna och så vidare. För tänderna är återfuktade, då avgör de en viss färg och sen när man torkar ut dem då blir de vitare och ljusare. Det finns sannoliken en hel del faktorer att beakta vid färgval. Får jag välja fritt, väljer jag i de flesta sammanhang gult. Av någon anledning så dras jag till gula saker. Ibland måste jag ställa en kontrollfråga till mig själv. Tycker jag om det här för att det är gult? Eller hade jag gillat det ändå? Har du en favoritfärg? När ställdes du senast inför ett färgval? Och hur valde du?